Tja allesammans och välkomna till en ny video här på andra kanalen, och som ni antar sett på titeln så ska vi alltså köra AIK karriärläge episod 4. Och i förra delen så tog vi oss hela vägen från Svenska Cupen gruppspelet till final. Vi kommer att köra den i nästa video, tror jag det blir då. Men ja, nu börjar alltså Allsvenskan, det är alltså premiär och vi ska se vilka vi får möta. Jag tror jag såg det förut men jag har inte sett det. Sirius ska vi möta såklart och... Vi är på bortaplan. Vi kommer ändå att simulera den matchen eftersom att jag inte vill spela den matchen helt enkelt. Så kommer att göra lite sköna byten också. Selmani kommer få chans från start. Jag tycker att han förtjänar det efter sitt hårda slit. Nej, han har fått komma in många matcher och därför så vill jag att han ska få känna lite på bollen. Väck, jag har gått upp en rating. Kul att se, kul att se. Vi kör väl bara att han får komma in. Och Carl också gått upp som jag såg där lite snabbt. Så vi kör väl en simuleringsmatch. Så får vi se hur matchen mot Sirius utspelar sig. Vilket jävla lir. Selmani gör mål i sin allsvenska debut för AIK. Jävligt kul att se. Och vad jävla vad kaxig han var där. Alltså vilket jävla spel vi har alltså. Det är 2-0 Nabil Bahoui. Fan vad snyggt. Där, de spelar bra där. De gör mål, det är Mohamed Said som gör det. Sirius har börjat få lite press här i slutminuterna. Får se hur det går för dem att förvalta ett läge. Försvara, bra. Larsson är i frispark. Ett jävligt farligt läge här. Helvete. Vi kommer inte hoppa in. Och det är det tur. Bort. Bort. Nej, det är inte sant. Kan vi göra någonting? Vi hinner inte. De gör mål i sista sekund. De gör mål i sista sekunden. Nej, vi tappar 2-0 till 2-2. Jag ser det här. Ni ser det, jag ser det. Vecke har blivit 5-star skillad. Och det ska bli jävligt kul att köra med han. Faktiskt. Jag vet inte riktigt hur jag tänker hur vi ska göra med Vecke när han... Jag vill ju byta formation till en lite mer tätare med två anfallare, en kom, två eller tre mittfältet blir då, fyra backslinjen. Det vill jag köra med, så därför så kommer det bli väldigt tufft för en vänsterryttad vecka att få plats i laget är inte helt enkelt. Så jag känner väl att vi kan göra till en kom och kanske försöka få in någon CDM eller göra Sebastian Larsson och grabbarna till CDM. Så vi kan köra en 4-2-2-2 helt enkelt, så vi kan ha Bahoui tillsammans med Vecchia på kommen. Jag tror det kan nog bli bra alltså. Så vi gör nog det. Vi förvandlar han till en kom där. Jag tror han fortfarande kommer kunna köra vänsterytter om vi skulle vilja ändra någon gång. Men ja, det är alltså så det ser ut. Östersund står på schemat. Ännu en borta match. Vi kommer därför att simulera det på det samma sätt som vi gjorde förra matchen. Då kan vi också hoppa in om det skulle skita sig. Och jag fick ju faktiskt chansen att hoppa in innan den där frisparken, men jag valde att inte ta den. Hade jag gjort det hade vi kunnat försvara bort den där chansen. Så liten tavla från mig, men vad fan, det är sånt som händer. Så nu rullar vi in i den här matchen mot Östersund. Vi vann den med 2-1 i IRL, så vi får hoppas att vi gör det också. Nu kör vi. Östersund rullar in 1-0. Fritzson är det som gör det. Oj, oj, oj. Den där passen från Larsson fram till, vem var det? Selmani som passar vidare till Rogic, den är underbar. Riktigt snyggt mål, 1-1. Där ja, det här ska bli mål. Så ja, två skott på mål, två mål, underbart. Nu förmodligen behöver vi inte hoppa in. Om de inte gör ett kvitteringsmål i typ 80-onde, då kanske vi kan hoppa in. Nu borde vi kunna vinna den här matchen, om inte vi gör ett 3-1 mål där, det gör vi inte. Men vi lär vinna den här matchen nu. Förhoppningsvis. Det gör vi, vi vinner med 2-1. Vi har gjort fyra mål i Allsvenskan, fyra olika målskyttar, så det är jävligt nice. Det är kul att se som tränare. För att det ska funka med 4-2-2-2 så måste vi såklart ändra på Larsson och Oforis positioner, alltså en CDM. Och jag tror att det kan vara jävligt bra när man kör med Larsson också, att man har en CDM på han istället, för att han går upp till åren och sådär. Och Forri lär det gå lite snabbare att göra till en CDM, känner jag. Men så då har vi liksom en plan för framtiden. 15 veckor. Så perfekt. Då om ungefär 20 veckor så tror jag att alla lär vara klara. Förutom Bahoui kanske, som har lite längre tid. Men det är så det ser ut i alla fall. Perfekt.
Nu är det alltså hemma mot Kalmar. Vi ger Goitom chansen nu från start. Vi kör annars fortsatt samma. Vi kommer alltså att snabbstimulera den här. Så nu kommer det gå snabbt här. Bam. Kom igen nu, vinn mot Kalmar hemma. Det måste vi göra. Det gör vi också. Abraham kommer in i mål. Larsson i mål. Vi har fortsatt ingen som har gjort mer än ett mål. Vi har gjort sex mål. Och alla de sex målen kommer från sex olika människor. Jävligt nice. Spelarbud på Rashid helt enkelt. Vi kommer att anta det den här gången eftersom att vi kommer inte spela med han. Jag kollade på hans finter. Jag trodde han var 4-star och ville göra han till 5. Men han var 3 och man kunde inte ens göra han till 4. Så jag känner att det är ingen idé att ha han. Han är en skitskön person i IRL och så här, men på FIFA är han tyvärr inte där man vill ha. Sen är han inte jätteung heller, så han har inte världens bästa potential. Så ja, nu är det alltså Bajs som står på schemat och jag tror det här kan bli, eller vi kör på om vi är hemma eller borta. Vi är borta, vi kommer att simulera den här också. Det blir vårt andra Stockholmsderby faktiskt när man räknar med kuppen mot Djurgården. Men det är vårt första allsvenska derby någonsin för Gracie-brorsan-tränaren i allsvenskan. Det kommer alltså borta på Tele2 mot ett Hammarby. Lär bli en tuffare match än vad vi har fått nu. Vi har ju liksom mött Sirius, där kryssar vi. Vi har mött Östersund, där vinner vi. Vi har mött Kalmar, där vinner vi. Och borta mot Hammarby är en enkel match IRL. Men i verkligheten blir det lite svårare. Eller i verkligheten, i FIFA är det lite svårare. Kan jag tro, eftersom att Bayern har ett bättre lag här faktiskt. De har ju kvar Tankovic som lämnade för Grekland. Helt sjukt egentligen, helt gratis. Lite komiskt där, men det är lite Bayerns stil. Men vi kör. Jag ska inte snacka för mycket skit här. Kan jag väl inte ha mycket dislikes. Lustig kommer. Lägger in den. Goitom gör mål. Vi har vår 7:e målskytt för säsongen på de här matcherna. Oj, oj, oj. Ger Henok igen. Henok, andra målet i matchen. Vår interna fucking skyttekung. 2-0 borta mot Bayern. Kör vi. Sebastian Larsson, vår 8:e målskytt tror jag det blir då. Vi kör över Bayern. Jag trodde det skulle vara lite svårare än i verkligheten, men det var ju tydligen lite bättre här faktiskt. Så rullar vi in i sista matchen för episoden, alltså hemma mot Malmö FF. Kör vi. Rogic, där har vi det. 1-0, Filip Rogic. Nej, fan, jag tänkte precis hoppa in alltså. Fan. Ja, vi hoppar in nu. De gjorde 1-1. Tråkigt, men vi kör. Kom igen nu för fan. Hitta mitt. Goitom. Vi går in, vi hoppar in och gör mål direkt med Henok Goitom. The fucking captain, oh motherfucker. Vad gör jag för något? Vi kommer släppa in mål, alltså jag orkar inte. Det blir exakt som förra mötet. Kolla, de i mål när det är 40 sekunder över också. När vi summerar dagens episod så har vi alltså kört 5 stycken matcher. Vi kryssade första efter sent insläppt mål mot Sirius. Vi kryssade också sista matchen vi körde nu mot Malmö sent, sista sekund. Och vi vann övriga matcher vi körde, alltså mot Mjällby var det inte. Östersund, Kalmar och Hammarby vann vi mot, helt enkelt. Så vi har alltså fortfarande inte förlorat, men övriga lag som låg på delad första plats har alltså kryssat. Så vi tappade ingenting i toppen direkt. Så efter så mycket för att kolla på den här videon, glöm inte att gilla den. Ni får inte heller inte glömma att prenumerera på kanalen om ni vill se mer av mig såklart. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att ta hand om er varandra. Så hörs vi i morgon. It's everyday bro nu, brorsan. Bye bye bye. Brorsan.